det funkar. Oj vad roligt. Nu kommer det att bli snabbt igen. Built in 1980, completed in... No, it was built in 1980 or 1998. Oh look! Ah, it's so quick. This is really awesome. Ah! Ah! Oof. That should be sex on there. Titta så det var snabbt. Och riktigt. Wow. Uff. Jag har orkat inte. Ja, direkt med en gång. Räckte för. Ja.